Hej och välkomna till Cellmac. Här har vi 2 stycken nya eldstäder. En kamin med en kokplatta på och en köksspis med en häll. Vi börjar med kaminen. Den har 13,5 kW effekt, varav 3 kW är på strålningen och 10,5 är på vatteneffekten. Denna har 11,9 på vatten och 5 kW på strålningen. Så strålningen är lite högre på den här än den. Kaminen är beklädd med täljsten, sidor och fronten. Allting är i stort sett i massivt gediget gjutjärn. Luckor, allt. Rymlig eldstad. Här vecklar jag ut den 40 cm. 40 cm ser ni, det går in bra. 35 rakt in. Under till har vi en rejäl asklåda. Rastret som är här inne, den kan man skaka ner askan med den här med hjälp av denna spaken. Luftspjället sitter här. Under till har vi en låda för förvaring. Du värmer vattnet uppe på toppen. Toppanslutning. 130 mm rökrörsanslutning på denna. Och bak till har vi rör och sånt där. Men det kan vi kika på senare. Nu ska vi kika på köksspisen. Här. Rätt så stor värmeyta. Där. Du kan värma vattnet på hela den här ytan. Så den är rejäl. Gjutjärn. Gedigen gjutjärnslucka. Tung. Väldigt stor. Här har jag 60 cm exempelvis på den. Det går in på sniskan. Så kör du in 40 cm på den så är det som ingenting. Går rakt in och på sniskan. Gjutjärnsrastret som sitter här inne. Den kan man höja upp. Man kan höja upp den här med hjälp av en vev. Man vevar här upp och ner. Detta med tanke på om du har en glödbädd i den och inte vill lägga in mer ved. Och du håller på och steker eller värmer någon mat. Så kan du höja upp den. Då får du högre värme här uppe. Ska vi se här. Asklådan hade vi under till. Här. Rejäl asklåda. Och under till har vi den här lådan med förvaring. Och inne i den här lådan, ner till här, så ser vi, här är ett spjäll. Det är ett termostatstyrt luftspjäll som sitter i denna. Så du ställer in här vilken effekt. Och ofta så hittar man det efter när man har eldat några gånger i den så märker man hur det brinner. Och då kan man med hjälp av denna ställa in den på det läget man vill. Och då sköter den sig själv. Så det är ingen elektricitet eller någonting utan den är rent termostatstyrd bara. Upp till har vi också ett luftspjäll som vi styr här uppe. Och uppe till så har vi har ett 150 mm rökrörsanslutning uppe på toppen här. Och vi ska se röranslutningarna bak till här med. Vi ska vända på denna. Då har vi vänt på eldstäderna här för att se röranslutningarna bak till på dem. Vi börjar med köksspisen här. Här ser vi inlopp, utlopp. De här 2 är kylslingan. Denna är för kapillärrörstermostaten. Man sätter den där. Och denna är också för en givare som man kan sätta då. Så man har alltihop. Ner till här. På andra sidan när man öppnar lådan så såg man spjället. Termostatstyra spjället. Här ser man den. Den sitter här. Givan sitter här. Den känner av värmen i eldstaden. Skulle man nu ansluta den här för uteluft, exempelvis tar in uteluft, så medföljer det. Den är 10 cm i diameter. Denna kan sättas fast här. Där man sätter röret exempelvis genom väggen. Eller om man går ner genom
torpargrunden eller hur man nu vill ansluta den. Men så finns möjlighet att få ansluta för uteluft för denna. Vi kan se lite i detalj, lite närmare bilder. Här ser vi donet då för anslutningen för uteluften som skruvas fast här. Skruvar och allt medföljer i lådan. CE-märkningen sitter här. Här ser vi kaminer med kokelden. Här har vi också möjligheten att ansluta uteluft. Samma som här medföljer också en sån. Då knipsar man av den här om man vill ha uteluftsanslutning och sätter fast den här. Den medföljer också den i lådan. Ner till inlopp, utlopp, kylslinga, dessa två. Kapillärrörstermostaten för laddomaten och plats för givare och utloppet. CE-certifikatet sitter också här bak. Här ser vi stekhällen i närbild, rätt så stor. Vi kan värma maten eller vattnet vad vi vill på denna ytan. Så inte bara på ringarna här. Och går att ta av. Och lätt att rengöra och sota ur om man så skulle vilja. Så det här ser vi kaminen med kokytan eller kokplatta. Där kan vi värma maten på denna yta.